I början av veckan gjorde jag en intervju med journalisten Gunnar Sandelin om demografin i Sverige, om befolkningssammansättningen. Ämnet har tyvärr kommit att aktualiseras i samband med upploppen i Linköping, men det visste vi inte om att det skulle hända när intervjun gjordes. Men här är i alla fall intervjun med Gunnar Sandelin. Varsågod. Hur påverkas vårt svenska samhälle av de demografiska förändringar som det nu genomgår? När vi talar om demografi, då talar vi alltså om befolkning och om befolkningssammansättning. Jag står här med Gunnar Sandelin. Välkommen till Riks. Tack så mycket. Du är en erfaren journalist, bland annat från Sveriges Television. Och du har ju länge skrivit en hel del om de demografiska förändringarna i Sverige. Varför har du gjort det? Ja, demografin är ju alltings moder, kan man säga. Det är, som med ett fint ord, irreversibelt. Det går inte att vrida tillbaka, utan förändrar man ett lands etniska sammansättning så förändrar man det landet för alltid. Och sen får resten av de dagsaktuella politiska problemen relateras därifrån. Va? Så att vi lever i ett land som har genomgått en enorm stor demografisk förändring, särskilt under de sista årtiondena, utan att det har förts ut i mainstream media, kan man säga. Jag skulle just fråga det. Har man diskuterat det här i vanlig mainstream media? Nej, inte de grundläggande omvälvande förändringarna. Till exempel att personer med utländsk bakgrund har ökat med 1,5 miljon under det här sen millennieskiftet, och de som har 2 svenskfödda föräldrar, den delen av befolkningen har minskat med nästan 200 000. Mm. Det är sådana siffror man inte får ut, och man relaterar inte heller statistik när det gäller kriminalitet gärna till olika grupper, var människor kommer ifrån någonstans. Därför att det här mantrat att vi ska inte skilja på vi och dem är så starkt i Sverige. Ja, det har ju etablerats sedan 80-talet någon gång, att det är fult. Det är svära i kyrkan att prata om vi och dem. Ja, men nu har det ju ändå kommit en undersökning från Brå här. Vad blev du förvånad att de gjorde den, eller? Ja, lite grann. Om invandring och brottslighet, ska vi säga. Alltså ursprung och brottslighet. Jag skulle säga att de var så illa tvungna. Därför att de hade ju, lika väl som när vi har ett mantra om vi och dem, så har mantrat varit socioekonomiska faktorer. Va? Just det. Och det har man ju rabblat år ut och år in. Och till slut så går det ju inte längre när människor i verkligheten ser hur gatubilden förändras, hur kriminaliteten förändras, hur gängkriminaliteten eskaleras. Och vissa områden blir omöjliga att ta sig in i nästan. Att säga att vi behöver inte göra någon ny undersökning, för det kommer bara visa det som den gjorde förut. Den sista, som var då från 2005, det är alltså 16 år som Brå tog på sig att göra en ny undersökning. Mm. Du, vi ska prata lite om brottslighet här sen, men jag tänker att det är lätt att glömma bort att det handlar ju också om identitet, om kultur, alltså om de människor i Sverige som bor då i Sverige, om de överhuvudtaget identifierar sig som svenskar. Vilken religion de tillhör och så vidare. Har inte det där försvunnit mycket i debatten? Ja, och det kanske beror mycket på att vi har en väldigt stor utomeuropeisk invandring. Väldigt mycket från Mellanöstern och även Afrika naturligtvis. Och att det är ju de kulturer som är mest inkompatibla med vår egen på många sätt. Alltså både vad det gäller religion och sedvänjor och så vidare. Så att det är klart att ta upp det och problematisera det, ja, det är media jätterädda för då sätter vi återigen en grupp mot en annan eller pekar ut någon och så vidare. Men det är ju en nödvändighet i ett samhälle om man ska kunna hantera de problem som finns, och om man också ska kunna staka ut hur vår fortsatta migrationspolitik ser ut. Jag menar, vi har inte stängt gränserna. Vi beviljade förra året 100 000 uppehållstillstånd totalt. Att det sen liksom har minskat tillfälligt när det gäller asyl lite grann, det är en sak. Men vi har haft en coronaepidemi också. Vi har fortfarande en stor anhöriginvandring till de som har sökt asyl. Och så vidare, och så vidare. Mm. Du, vi ska titta på några bilder som du har tagit med dig. Så vi kan gå till våran tavla här. Okej. Och då är det så att den första bilden då, det handlar om andelen människor i Sverige idag, 2021 ska vi säga, med utländsk bakgrund. Kan du förklara lite de olika fälten här och siffrorna? Ja, idag kan vi se att ungefär drygt 30% av befolkningen har en utländsk bakgrund. Och med utländsk bakgrund menar vi då, jag och Affe Statistikblogg som har tagit fram det här, utrikesfödda,
inrikesfödda med två utrikesfödda föräldrar och hälften utav de som är inrikesfödda och har en utrikesfödd förälder. Så vi har delat dem 50-50. Det är därför det här ljusgröna strecket här liksom stannar i mitten utav den tårtbiten. Och anledningen till att ni har tagit hälften av dem som har en inrikesfödd och en utrikesfödd, det beror väl på att man tvistar om huruvida de ska räknas som att de har utländskt ursprung eller inte, eller hur? Ja, det där är ju olika beräkningar, men SCB och Brå bestämde sig 2003 för att bestämma sig för att vi skulle räkna dem som inrikes, utrikesfödda då, med utländsk bakgrund, som bara hade en inrikesfödd förälder. Mm. Så helt plötsligt fick vi 500 000 nya svenskar över en natt, och bara en sån sak gjordes utan någon slags diskussion. När var det, sa du? 2003. Okej. Okay. Men vi har tyckt att det här har varit det mest rättvisa, för att vi inte blir beskyld för att vara partisk eller på något vis, att vi delar dem. Mm. Så får vi en ungefärlig bakgrund, men vi går sakta men säkert mot att vi har en befolkning där en tredjedel har utländsk bakgrund idag. Ja. Men, och man kan väl också konstatera att bland de här då som är födda i Sverige, de blåa alltså, och som har två föräldrar som är födda i Sverige, så kan det ju vara så att de föräldrarna hade föräldrar som kom från Jugoslavien eller Finland eller så vidare, eller hur? Absolut, det kan vara tredje generationens invandrare. Vi ska ta en annan bild sen. Och då, vad skiljer den här från den förra? Det handlar väl om att det är män mellan 15 och 44? Ja, och vi har valt den kategorin därför att det är den mest brottsaktiva gruppen, ja, enligt Brå. Mm. Även om Brå har ändrat ålderskriterierna, vi kan återkomma till det. Mm. Men där ser vi att ju längre ner i åldrarna du går, desto större andel utländsk bakgrund får. Här börjar det närma sig 40%. Ja. Och anledningen till att den här gruppen är starkt ökande, det är just kriminaliteten i den gruppen, och framförallt de som kommer från Mellanöstern och Afrika enligt Brås undersökningar. Och det här tycker jag är någonting som media diskuterar väldigt lite. För varje år så kryper det någon procent vidare i alla de här diagrammen som vi gör, där man ser att svenskarna blir mindre och mindre i sitt land, de som har en pur svensk bakgrund, ja, just det, jämfört med de som har en utrikesbakgrund. Då. Men anledningen till, för hade det varit kvinnor då hade det inte varit lika många. Och det beror väl på att många av de som har kommit från Mellanöstern och Afrika, det har ju varit unga män. Absolut. Och Afghanistan. Och absolut. Ja. Och tendensen är väl den att hade vi tagit bort ålderskategorin 30-44, då kanske det hade varit ännu större andel. 15-44. Ja, just det. Men om vi hade tagit bort... Alltså ju yngre man har, desto större blir andelen utländska. Ja, i princip är det så. Mm. Det är så. Sen ska vi titta på en bild som då bygger från information som kommer från den här undersökningen som Brå presenterade 2021. Mm. Vad är det vi ser här för någonting? Ja, här ser vi alltså de som har två utrikesfödda föräldrar och är födda i Sverige. Mm. Alltså andra generationens invandrare? Andra generationens invandrare. Vi brukar kalla dem dubbelbarnen ibland. Okay. Där kan vi se hur stor överrisk de har för att vara misstänkta för brott och hur många som är misstänkta i den gruppen. Ser vi Nordafrika ser vi att 31% utav de män som är mellan 15 och 44 år i den gruppen, eller 15 år och äldre är det, i senaste Brå-undersökningen, är misstänkta. Och de har alltså mer än 6 gånger så många gånger överrisk, det vill säga att de har en större möjlig chans inom sin egen grupp att vara misstänkt för brottslighet jämfört med svenskarna som ligger på 1,0. Ja. Och Afrika toppar där, men Västasien är ungefär liktydigt med Mellanöstern och där är det 5 gånger så mycket. Så vi ser liksom på olika delar, det röda fältet är liksom hög kriminalitet. Här har du mellankriminalitet. Men så har du Östasien, Japan och Kina och sådana länder som är väldigt låg brottsaktivitet i. Så att det skiljer sig väldigt mycket från olika grupper. Mm. Så det är alltså så att inrikesfödda då, i princip svenskar, med två inrikesfödda föräldrar då, kategorin svenskar. Där har vi 4,8% av männen över 15 som har varit brottsmisstänkta. Ja, och medan vi har gruppen andra generationens invandrare med föräldrar från Nordafrika, då är det 31%. Yes. 31%. 4,8% för svenskarna, 31% för Nordafrika.
Ja, det är ganska dramatiska siffror. Och då ska vi titta på den sista bilden här. Och kan du förklara vad det här är för någonting då? Ja, det här är en prognos som handlar om både utrikesfödda och inrikesfödda med två utrikesfödda föräldrar. Men vi har, de ljusgröna är inrikesfödda, det är de här dubbelbarnen så att säga. Som det är född, andra generationens invandrare, vi kanske ska använda den terminologin. Mm. Och vi kan, det är ju de som i den senaste BRÅ-undersökningen har visat sig vara de som har den högsta överrepresentationen för brott. Ja. Och det är därför de är särskilt intressanta. Och de, idag har vi 2021, då är de ungefär 50 000 lite. Mm. Till antalet och, till antalet, och de kommer vara fördubblade till 2029. Och de här personerna finns ju redan, så det är inte några konstigheter som är taget i luften. Men den mörkgröna stapeln som är då fler, det är de utrikesfödda som kommer från västra Asien. Västra Asien är i princip synonymt med Mellanöstern. Mm. Och här har vi liksom gjort en väldigt försiktig prognos på plus minus noll i tillförseln med dem. Ja, ska vi vara tydliga med att här är 2022 alltså. Så att det här framöver, det är ju då prognoser, eller hur? Ja, just det. Ja. Fram till 2029, det kommer inte riktigt med där, men i alla fall. Mm. Så där ser vi, och det som är intressant eller som är skrämmande med det här när det gäller då andra generationens invandrare, men även när det gäller utrikesfödda som har en hög överrepresentation, det är ju att i de här grupperna så sker ju rekryteringen till gängkriminalitet och så vidare. Ja. Och vad har samhället för några planer på hur man ska hantera det? Vi har ju inte ens en diskussion om att de här grupperna ökar så starkt i antal. Nej. Och att det, och hur vi ska kunna hantera allt det här. Så det är ju en fråga som media inte har tagit i, tycker jag. Nej. För det är ju så att de här männen då, om de exempelvis gifter sig med någon från hemlandet och får hit dem genom anhöriginvandring, då kommer ju den här stapeln med andra generationens invandrare att växa sen. Ja, det och det är där som den stora brottsligheten finns. Absolut, ja. Rätt tolkat. Ja, det är inte så uppmuntrande kanske. Vi kan gå tillbaka till bordet och avsluta lite grann här. Ja, om du ställer framför mig här. Finns det mycket att prata om det här? Nu har vi pratat om brottslighet. Men det handlar ju också, som vi sa lite grann förut, om vilka människor som bor i Sverige, hur de identifierar sig, om de kan tala svenska, om de har någon koppling till Sverige och så vidare. Och det finns ju ett ord här som är ett sånt där kontroversiellt ord som är så farligt. Så lyssna nu, Expo och alla andra. Befolkningsutbytet. Eller hur? Är det relevant att tala om, och på vilket sätt skulle det vara relevant? Alltså jag känner ju att det där ordet blir ju mer och mer relevant. Jag har ju faktiskt under lång tid undvikit det för att inte vara för polariserande och för att inte bli betecknad som någon som dramatiserar. Nej, visst. Så jag har hellre talat om den stora demografiska förändringen, för jag tycker att det har varit relevant. Men som vi ser på de här bilderna, av de här diagrammen och så vidare, så är ju det här med befolkningsutbyte, det är ju inte helt taget i luften, får man lov att säga. Nej. Det beror ju på lite vad man menar naturligtvis. För om man menar så att det kommer in ett visst kategori av människor och de andra flyttar därifrån, så är det ju inte riktigt, även om man kanske skulle kunna visa att utflyttningen av svenskar ökar, det är möjligt. Men sammansättningen förändras ju. Och i den meningen så byts ju som folkets karaktär ut, om man nu kan säga så. Ja, men den största gruppen efter millennieskiftet som har utvandrats, det är de som har Sverige som födelseland. Sen kan det ju finnas de som har invandrarbakgrund där också. Ja, visst är det. Men de som stannar kvar, det är ju de som kommer från de här asylländerna. Syrien ligger på plus 177 000 under den perioden, 2000-2020. Mm. Svenskarna, alltså om man nu går på födelseland, och svenskarna ligger på minus 100 000 ungefär. Och sen så har du alla de här Afghanistan, Iran, Irak, Somalia och så vidare. Och sen har du lite EU-länder, men de är ju här med tillfället i och med att vi har en rörlig arbetsmarknad inom EU. Och svenska myndigheter för inte längre någon samordnad statistik över EU-personer som är här på inom EU. Mm. Sen när man talar om det här med befolkningsutbytet, så är det också så att invandrarna, de bosätter sig ofta i vissa områden, förorter till exempel. Och där är det ju ett faktum att svenskarna, de flyttar ju därifrån.
Ja. Så att i den meningen så finns det ju ett utbyte av befolkning. Ja, ordet white flight myntas ju inte av någon slags påhitt eller någonting. Nej, visst, utan det finns ju vetenskapliga studier. Det är ju ett fenomen i hela Västeuropa. Ja. En annat så här, mer allmänt ämne som man kan komma in på här och som gäller många ämnen inom politiken, men framförallt invandringspolitiken, det är ju det här att vårt moderna Sverige karaktäriseras av att våra regeringar inte är proaktiva. Nej. Alltså man blundar och hoppas på det bästa. Eller också så har man fastställt några luddiga utopiska mål om det mångkulturella och klimatsmarta samhället och så vidare. Det här med, som vi har sett, det är väl ett kanske det bästa exemplet på att vi har en politikerklass, ett politikervälde kanske, som inte vill se konsekvenserna av sin egen politik. Nej, men de är religiösa kan man säga på ett sätt. Va? De lever i en föreställningsvärld av ett slags utopia som de ska eftersträva bara när det gäller befolkningssammansättning, migration, humanitärt storhetsvansinne brukar jag tala om. Mm. Och även klimatmål, allt som vi ska ändra våra sätt. Det är abstraktionsnivå ett alltså. Ja. Man tänker bara kortsiktigt den enda valperiod man sitter där och man ser inte någonting. Och journalisterna då som skulle bevaka politikerklassen, de gör ju inte sitt jobb. Nej. Varför ska jag och liksom min statistiska medhjälpare torgföra det här? Ja. DN gjorde det visserligen nu, men det var första gången ytterst motvilligt och de gick inte in på vilka länder direkt och så vidare. Va? Ja, just det. Men det här är ju ett jobb som skulle ha gjorts för 20 år sedan innan hela massinvandringen exploderade efter millennieskiftet. Mm. Då hade vi haft en chans. Jag tänkte säga det också, om vi jämför med våra nordiska grannländer. Men Danmark som har en socialdemokratisk regering, de tar emot en tiondel så många asylsökande beviljar uppehållstillstånd som vi. Mm. Sverige har under många år beviljat uppehållstillstånd till asylsökande jämfört med övriga Norden som är lika många eller ofta dubbelt så många. Mm. Och sen så får du en påföljande anhöriginvandring där så antalet liksom fördubblas. Va? Mm. Och sen har du, som jag sa tidigare, 120 000 i snitt totalt beviljade uppehållstillstånd de senaste 10 åren. Mm. Så att det här problematiseras inte i media. Det har ju varit så. Jag vet ju, jag har hållit på med det sedan 2005. Och jag vet ju hur man har blivit utstämplad. Ja, just. Och det vet ju du också. Men det var ju tuffare tag när man kände sig ganska ensam i det här. Mm. Vad vill du se för framtiden? Ja, alltså jag vill se en tillnyktring. Att vi börjar adressera problemen på allvar. Alltså den här invandringen från tredje världen har idealiserats så länge som någonting som skulle vara en gåva till oss. Vi måste se att vi har fått ett väldigt stort problem på halsen om man ser det generellt sett. Jag talar inte om enskilda invandrare nu. Nej, just. Men alltså att man måste, och dels det, men dels också att stigmatiseringen av åsiktsmotståndarna måste försvinna. Vänstern, och då menar jag både vänstersocialister och vänsterliberaler, de har ju inte haft några argument, sakargument, utan de har ju haft, som i det här religiösa liturgin, alltså att man kan tala om vissa som är anhängare utav djävulen, alltså det har varit invandringskritikerna. Det måste få ett slut. Och det är ju vissa ord som återkommer, det är ju rasism, främlingsfientlighet. Det är väl de som återkommer oftast. Och då behöver man ju inte argumentera, utan man bara stämplar den här ondskan på människor. Och då räcker det. Ja, jo. Xenofobi till exempel var ett uttryck som använde. Ja, islamofobi har vi haft. Islamofobi, rasist, fascist, nazist, fascistoid, patriarkalisk mörkerman. Ja, men du skulle kunna... Beskriver du dig själv nu? Ja, men det var jag fått höra. Ja, jag förstår. Ja, ja. Det där skulle man kunna göra en ordlista på. Ja, verkligen. Jag tror att vi avslutar så. Gunnar Sandelin, stort tack för att du ville komma till Riks. Det var jätteintressant. Det var kul att få komma hit. Ja, vi får se om det blir aktuellt. Det kan det ju tyvärr bli att ta upp det här ämnet igen. Och tack alla för att ni har tittat på Riks.